allihopa, Ulla är tillbaka med en ny video och välkommen till Proxy YouTube League. Detta ska då alltså bli väldigt, väldigt intressant och nu vet jag mycket väl att ingen har satt ribban. Ingen vågar säga att de ska vinna turneringen, så det måste ju vara någon i turneringen som vågar säga detta liksom. Och givetvis så måste ju någon vara the one. I am the one. Någon måste vara den där. Man vill ju inte vara den som är den, men jag är den som är den. Jag är alltså med i turneringen för att vinna. Nu för en gångs skull så är jag här för att vinna. Jag vill verkligen vinna detta så mycket. Jag tror jag vill vinna detta mer än någon annan i hela turneringen, om jag ska vara helt ärlig. Till mina fans och till alla som tittar. Jag säger det redan nu, jag ska göra allt i min makt för att vinna detta. Jag vet inte hur många gånger jag har sagt det nu, men jag ska vinna detta. Och jag antar att ni kanske sett videos med andra YouTubers som har då laddat upp klipp från Tropsy YouTube League. Men om ni inte riktigt har hängt med i svängarna så är alltså Tropsy YouTube League en turnering där vi är alltså 16 stycken FIFA-YouTubers och 16 stycken spelare. Och vi ska då alltså kora fram en vinnare. 8 stycken spelare som spelar Xbox och 8 stycken som spelar på PS4. Och jag är en av de 8 som kör på PlayStation. Det är alltså 4 grupper med 4 spelare i vardera grupp. Och våra sponsorer, vi har då alltså Elgato som är huvudsponsor för denna serien. Vi har även Carlex, dessa klockor, mekaniska klockor, riktigt riktigt snygga. Så jag kommer ha en länk i beskrivningen till bådas hemsidor där nere. Och sen sist men inte minst, alltså Tropsys YouTube-kanal kommer jag också ha där nere i beskrivningen. För det är nämligen som så här att varje söndag klockan 15.00 så kommer jag sitta på Tropsys YouTube-kanal och rabbla upp alla resultat under veckans gång. Nu är det slutsnackat. Jag ska nämligen köra min första match mot Arvid. Vi har alltså spelat en match sedan tidigare. Fast den är på hans kanal, så kommer hans kanal där nere i beskrivningen. Så jag kommer inte spoila någonting. Så har ni inte sett den så gå in och kolla på den på Arvids kanal. Men nu är det alltså match nummer 2 och den är på min kanal. Så jag kommer göra allt för att döda Arvid. Jag ska totalslakta honom. Jag ska försöka göra det i alla fall. Jag vill inte vara för kaxig och jag vill inte att Arvid ska ta sig personligt. Men det behöver du definitivt inte göra, för att så kommer alla andra spelare i turneringen känna sig. Total slaktade. Total ruinerade. Vi ska inte snacka för mycket skit. Och nu kommer jag göra som så här att jag kommer inte vara lika rolig i denna videon. Jag ska vara fokuserad och jag ska vinna turneringen. Fuck it, säger jag bara. Alla som röstar på mig, lämna en fet kommentar där nere, för nu ska vi ta hem detta. Inget snack om saken, nu gör vi detta. Givetvis, vi gör det för skoj också. Tro mig, detta kommer bli skitkul, jätteroligt. Nej, men skämt åsido, det kommer bli väldigt kul. Men i alla fall, match mot Arvid. Jag ska vara fokuserad, inte lika mycket skoj som det brukar vara, för att nu är det på liv och död. Så nu kör vi. Okej, så har vi alltså mitt lag jag kommer använda, som jag då alltså visar er i min förra video. Alltså väldigt, väldigt nice lag. Hemmaplan för min del, för det är gid. Fokus nu, fokus! Taggar vi igång. Kör vi. Ska vi se om han har för lag. Och han har alltså ett lag, ett Premier League-lag. Ganska standard. Alexis på vänstern. Walcott på högern, snabba yttrar. Och sen har han monstret i mitten. Bra mittfält också, stabilt. Och ett stabilt försvar. Alla är bra spelare, så vi får se hur det slutar. Jo då. Kom igen här. Kom igen här. Ja, jag bara har boll, det är bra, det är mycket bra. Vi kontrar dir. Där har vi Ronaldo. Frispark. Frispark, mycket bra läge också. Jag tror Suarez får ta denna. Den kan vara bra. Ah, han sprang precis ut och han fick den mitt i pallet också. Då har vi Messi. Då har vi Lionel. Ut på kanten. Till Vidal. Och vem har vi där? Vi har Suarez. Suarez 1-0 och är så gitt. Det är så fruktansvärt gitt. Luis Suarez gör 1-0. Och så ska det vara. Fan vad viktigt. Mycket bra. Vi fortsätter rösa in mål. Arvid, kom igen. Inget skämt här. Absolut inte. Det är på liv och död. Oj, en bra boll. Den ska vi ha. Okej, mycket bra. Mycket bra. Mycket bra. Mycket bra. Gitt, gitt, gitt. Fan vad gitt. Vinner Suarez. Ajamän. Ja, Ronaldos. Långt till Suarez. Det är inte över ännu. Messi offside. Fan också. Vi är inte färdiga, absolut inte. Vi tänker till och med gå offensivt. Mycket bra boll till Ronaldo. Som sen går till Suarez. Som sen gör vadå? Skott. Vilken räddning. Mycket bra. Arvid, han har steppat upp det. Herregud. Det är bra.
Mycket bra. Vi ska steppa upp det ännu mer. Vi ska steppa upp detta riktigt mycket mer. Oh, det kommer mål. Ni kan vara lugna. Det kommer många fler mål. Bra. Ja, det där är rått. Där kan han åka av. Åka på ett gult. Det är bra, då vet vi det. Ja, det där är riktigt fint. Det där är så vackert mål. Och det är 2-0. Du må ha det bästa laget du kan få på FIFA. Men det där målet, det får du ge mig, för det var grant. Det var riktigt gud. Men det ska bli fler. Ja, det där var också fint. Det där är också riktigt fint. Ja, men stolpträff! Kan offside. 2-0, det kunde stått 5-0 nu ungefär. Ja, det där är riktigt slarvigt. Och det är den passningen också. Så jag var Ronaldo. Kör vi. Ja, det där är lekstuga. Suarez är grym på huvudet och det står nu 3-0. Ytterligare ett väldigt, väldigt fint, väldigt, väldigt vackert mål. Och det står nu 3-0 och det känns... Kalma. Suarez hattrick. Men det är inte över där. Det är inte över ännu. Lugn. Kalma. Ronaldo kan få... Mitt på. Där var alltså... Halvtid. Första halvlek. Och som ni ser, han har inte haft ett skott på mål. Han har haft mer bollinnehav. Men det gör absolut ingenting. Så det känns väldigt, väldigt stabilt. Väldigt stabilt känns det. Men vad säger vi? Ska vi satsa på en... Minst tre mål till. Nu kör vi. Ja, det är flipperspel nu. Och det är... Okej. Då har vi riktigt mycket tur att han inte fick göra sitt mål där. Men det gäller att förvalta sina chanser. Ja, men Arvid är jättebra. Jättebra. Lukaku är väldigt farlig. Ja, nu känns det segt. Det får inte kännas segt, för då går det bara dåligt. 3-0 kan han hämta. Utan problem. Det gäller att vi håller i det. Åh, herregud. Åh, det är så klantigt. Åh! Alltså, det där vet inte jag vad är. Okej, han får göra sitt mål, men vad fan är det där? Det där finns inte i min värld. Jag blir besviken. Jag som skulle göra 3 mål denna halvleken. Fan! Jag ska inte säga bullshit dock. Även fast det känns som det givetvis. Fan! Jag kommer inte förbi! Någonting har hänt. Åh, det där är bara så jävla fint. Åh, så missar han det. Ja, det är bra Arvid, det är bra. Det finns ju faktiskt comeback och det känns som att han har övertagit nu andra halvlek. Utan tvekan. Alltså, vad fan! Gör den nu. Alltså, det där är ju bara så jävla slarvigt gjort. Ska ju bara chippa ett enkel chip. Fan! Jävla tur. Alltså, ni ser ju själva. Nu får vi fastän snart rensa bollen, känner jag, för att den bara... Den vill inte gå härifrån. Så nu jävlar ska det bli mål. Alltså, det är att det ska vara så jävla svårt. Offside, jag har ju bollen. Jag blir fan... Nej. Kom igen nu. Så är jag. Kan. Bra. Nu blir det mål. Vad fan? Det var... Ja, där är ju min frispark. Det där är ju min frispark alla dagar i veckan. Att det blir 3-1 i denna. Att jag spelar så dåligt i andra halvlek. Det gör mig väldigt, väldigt tveksam. Någonting har ju hänt. Jag har ju tappat detta helt. Så jag gör ett mål nu. Skojskuld. Han kan... Varför passar ni... De väljer alltså att passa varandra. Varför? Motståndarlagen passar varandra istället för att passa medspelarna. Fy fan vad bra. Helvete.
Okej, han blåste om matchen där, men det var fasiken ingen bra andra halvlek av mig. Jag tror vi, statistiken tyder på att vi är överlägsna i denna matchen, men andra halvlek var under all kritik. Men det viktigaste är i alla fall att vi vann, så det känns nice. Så i alla fall, som jag sa tidigare i videon, vill ni ha full koll på denna turnering, så följ och prenumerera på Tropsys YouTube-kanal som ni kommer ha där nere i beskrivningen. Så finns det i stort sett inte jättemycket mer att säga. Ta och checka in Arvids video, så finns det inte jättemycket mer att säga. Så ni får en fortsatt trevlig dag. Så jag får ta och tacka för att ni har glod, för nu är denna videon slud. Ni får ha det så gud, och så syns vi som vanligt i nästa vid. Prenumerera om ni är nöjda också. Ha det.